Jessica Almenäs till sjukhus. Läkarnas miss har förstört hennes kropp. Jessica Almenäs har varit med om en olycka som lett till oanade konsekvenser. Nu berättar hon varför hon troligtvis kommer få leva med det hela livet. Den var värre än vad man trodde, säger hon till Hänt. Det var nyligen som Jessica Almenäs, 48, visade upp sin skadade axel, där nyckelbenet börjat se ut lite som en krok som sticker upp. Min axel ser alltså inte ut som den gör på bilden för att jag har dålig hållning, utan för att axeln har flyttat sig efter min ridolycka. Får väl också triggervarna då följande bilder innehåller närbilder på nyckelben och skulderblad som har lossnat och därför sticker ut. Tycker ni det är äckligt eller obehagligt så swipa i vidare, skrev hon på Instagram och fortsatte. För några veckor sedan upptäckte min naprapat en konstig knöl som stack ut på ryggen. Det visade sig vara en muskel som gått av och ligger nu i en liten knölig hög vid sidan av ryggraden. Därför kan inte Jessica Almenäs opereras. När Hänt når Jessica berättar hon hur hon egentligen mår och varför hon troligtvis inte kommer kunna göra en operation. Ja, jag håller på och försöker få en ultraljudstid här för att se vad man kan göra åt det. Men det känns väl som att det har gått lite för lång tid kanske för att det ska vara värt att operera. Det är väldigt lång återhämtningstid för man måste hålla axeln helt stilla i typ 3 månader. Då tappar man så mycket muskler och så, förklarar hon för Hänt och fortsätter. Så jag vet inte om det är värt det. Men jag är ju i alla fall dömd till ett långt liv av rehab. Det kommer aldrig att ta slut tyvärr, har jag insett nu. Det här är alltså inte den enda skadan som Jessica gått igenom under årens lopp. För några år sedan blev det känt att hon även haft problem med ett knä. Jessica Almenäs om läkarnas tabbe. Men tillbaka till axeln, där nyckelbenet sticker ut, så lutar det alltså inte åt en operation i nuläget eftersom detta är för krångligt. Men hade läkarna upptäckt detta tidigare hade läget nog sett lite annorlunda ut. Det är lite jobbigt för det hade gått att operera och förmodligen få bra resultat om man hade upptäckt det här när det hände. Så det var lite synd, men ja, jag får göra det bästa av det, säger Jessica till Hänt och fortsätter. Men det var tydligen svårt att se om det är fler saker som gått av där, men skadan blev väl kanske också lite felbedömd till att börja med. Den var värre än vad man trodde, så med facit i hand borde jag ha opererat det. Men ja, nu gjorde jag inte det så nu får jag göra det bästa av det, och så får jag väl tänka att jag har en liten klädhängare som sticker upp.